Personliga pronomen, objektsform. Personliga pronomen har en speciell form när de står som objekt i en mening. Till exempel, jag ser dig. Dig står i den här meningen som ett objekt och då heter pronomen dig. Jag ser honom. Jag ser er. Jag blir mig i objektsform. Du, dig, han, honom, hon, henne, den, det, vi, oss, ni, er, dem.